Börstell heter jag och jag jobbar som instruktör här på Customer Center i Eskilstuna. Och nu har vi fått er allra största grävmaskin här i bakgrunden. Jajamensan, det är EC950 som är 95 tons grävare då. Ja. Som Anders håller på att jobba med. Är det det sydligaste exemplaret i Sverige just nu tror du? Ja, det är det nog. Det är nog det. De andra har nog landat på den nordligare delen av Sverige faktiskt. Ja. Ja, det säger en hel del om omfattningen på den här anläggningen jag har här med provkörningar och vad det finns för maskiner. Att till och med en 95-tons grävmaskin och autentisk miljö. Ja, vi vill ju ställa maskinerna i de miljöer som maskinen kommer att gå i då när den hamnar ute hos en ägare. Det är så det är. Så att vi försöker göra så, det är så autentiskt som det tagit på. Ja, men det är då det enklast att fatta beslut och absolut. Känna om den passar för verksamheten man håller på med. Absolut, så är det. Och den har fått lite uppdateringar, den här maskinen, har jag förstått. Ja, precis. När maskinen introducerades för en tid sedan så var det en steg 3 motor var avsedd då för marknaden utanför Europa och Nordamerika. Men nu sitter en steg 5 motor i de här maskinerna. Plus att det har skett en del uppdateringar när det gäller hydraulik etc. Thank you.